Drömmen om de stora gäddorna förblir för de flesta bara en dröm. Men har du riktigt, riktigt tur och allting stämmer så kan även den drömmen slå in. Jag smacker backen direkt! Precis under ytan. Jag hann inte göra mer än ett litet sprattel först jag klippte. Gäddorna stiger alltså upp ett par tre meter för att klippa betla. Så pass i stöten är de. Han var efter igen. Så här 7-8, precis vid båten. Han vände här igen. Det var en helt vanlig helg i slutet av mars. Och vi var ute i skärgården för några dagars rökbyggfiske. Att just de här dagarna skulle gå till historien som det värsta gäddfisket någonsin hade vi endast kunnat drömma om. De står här nere. Jag har kontakt i varenda kast. Alltså. Det här kastet missade jag en. Sen hjälpte jag Buster att kroka av. Sen fortsatte jag kasta. Då högg det igen. Han klev av. Jag heter Stefan och har varit tokig i fiske sedan barnsben. Det var min pappa som tog mig ut när jag var väldigt liten. Och så jag fick min första gädda så har det varit mitt liv. Jag har provat på det mesta. Allt ifrån trolling och laxfiske, plugfiske, spinnfiske och även mycket mete. Alltså specimenfiske efter karp och sånt där. Men jag har fallit tillbaka till det som började en gång i tiden och det är gäddan. Som har blivit min absoluta favoritfisk. Ja! Ja, det tror jag stod där borta. Ja, det var där den stod. Satt. Ja. Jerkbait är, precis som det låter på engelska, det är ett bete som du rycker fram. Det har egentligen ingen inbyggd egen gång. Vissa har det, men många beten har inte en egen gång, utan du måste fiska hem betet. Du måste alltså styra ditt eget bete och göra det så pass attraktivt så att gäddan inte kan motstå att hugga. Det duger inte som med vanliga skeddrag eller wobbler och bara veva monotont. Där! Jag heter Torbjörn Jensen och de flesta som fiskar i Sverige kallar mig nog för Buster. Jag har fiskat i stort sett hela mitt liv. När jag var liten så hade mina föräldrar landställe på Köker, Ålands skärgård. Och där växte intresset för gäddfiske med stora steg. Jäklar vad du kör! Kolla vilken virvel! Jag började mitt jerkbaitfiske någon gång 95-96. Och det var en höstdag ute i Dalarö skärgård. Ute på en av de stora grundområdena. Efter det så har det gått vidare och vidare då när man börjar nosa på ämnet med jerkbaits och kollat över till USA där det alltid varit jättestort om. Och det ena lett till det andra med det här med betesvägen, så att jag tror att jag har provat igenom det mesta som finns att få tag på via öppna kanaler från staterna och hittat några godbitar på vägen då. Och förfinat jerkbaitfisket. Jag missade den första gången, den bara sjönk till i bitarna. Sen hade han på att slita spöten även på den. Oj, oj, oj. Vilken lirare. Nu kommer han. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, oh, oh, oh. Ja, precis. Oj, oj, oj. Här har vi en. Någonstans mellan 9 och 10 kilo. Vi får snart veta. När du krokar loss en gädda så är det väldigt praktiskt om du använder gällocksgreppet. Då får du den så att den öppnar munnen på det här sättet. Sen här uppe har gäddan en läpp som ni ser. Tar man tag i det och man håller emot på andra sidan, då får man upp hela gapet på gäddan och det är lätt att kroka av. Se, det är som att köra in bilen i garaget.
Så. Det är bra. För att fiska det här, fiska jerkbait, du ska helst ha ett kort och styvt spö. Som en dirigentpinne faktiskt. Du måste föra hem ditt bete och rycka hem det då. Och du behöver också en stum lina så att du inte, så du har riktig direktkontakt med betet. Jerkbait-tekniken är lite speciell. Det är inte bara kast ut och väva in. Utan det är faktiskt spöet som gör jobbet. Det första man ska börja tänka på är att greppa utrustningen på rätt sätt. Normalt sett är det många som håller bakom rullen eller kanske framför rullen medan de fiskar. Under jerkbait-fiske så håller man om rullen. Man tar tre fingrar, placerar framför tryggen och då på det sättet får man ett grepp runt hela rullen. Det vill säga, man har känslan mitt i handen och vad som händer. Då har man bästa balansen plus det att du har rullen centrerad. Så när du tar hem betet sen så ska du jobba med spöt i en cirkel kring veven istället för normalt tvärtom. Ska vi se hur det går till. Så, jag kastar ut, låter betet sjunka ner en liten bit, spänner upp linan så att den pekar rätt mot betet, har rätt grepp runt rullen och så börjar jag ta hem betet. Runt. Det vill säga, man följer med vevhanden medan betet tas in. Jobba inte med veven, utan jobba med spöt runt veven istället. Så kan man räkna tyst för sig själv så att det blir på rätt sätt. Så att hela tiden varierar betesgång. Jag brukar räkna så här, en, två, tre. På det här sättet när jag räknar, då får jag hela tiden betet att göra nya saker och inte gå monotont hela vägen in till båten. Jobbar man med betet på det här sättet oregelbundet hela tiden så uppträder det också som en skadad fisk. Helt tokigt med andra ord. Och då kan gäddan inte låta bli att titta en extra gång. Och den extra gången, det gör också att den kommer ta betet. Där hade jag en stöt. Man snabbt bakifrån. Det kan hända att wobblen hakade sig tack vare det. Jag ville bara en gång. Och det viktigaste när du fiskar med den här tekniken, det är att du hela tiden har stram lina mot betet. Och det är där det tar lite tid. För är man nybörjare och börjar med det här, då blir det oftast slacklina mellan varje ryck. Och då är fisken förlorad om den hugger. Här verkar de inte vara hemma alltså. Nej. Men det är bara att leta vidare. Ja, vi fiskade där tidigare och har lagt ut markörer för att veta exakt vart vi har varit då. Och med hjälp av dem då kan vi manövrera så att vi hamnar lagom kastavstånd från tidigare fiskeplatser. Nu när fisken står så spridd. Så just nu så håller vi på att leta upp en strategisk plats. Både med hjälp av ekolodet och med hjälp av våra tidigare markörer. Så vi vet att vi fiskar på ofiskade vatten så att säga. Ja. Så med lite tur så har vi snart nya bataljer att vänta oss.
Vädret spelar väldigt stor roll när du är ute och fiskar. Själv så förespråkar jag mulet väder med vind. Är det helt vindstilla och väldigt mycket sol så blir fisken skyggare helt enkelt. Och det är ännu värre i skärgården där det oftast är väldigt klart vatten. Så mulet väder med lite vindar, gärna sydlig, sydvästlig vind som värmer på lite grann då på våren. Det är absolut det bästa. När man fiskar ett tag, då sitter det där i kroppen på något sätt. Att man känner, redan när man kliver i bilen på morgonen, så känner man om fiskedagen kommer ut bra eller ej. Det är som att man får en inbyggd barometer som är tajmad med jädans efter ett tag. Och då vet man att tiden är mogen för att ta en stor fisk. För den barometern, den kommer bara efter åratal så sliter. Där är det en stöt. Vilken firra! Oj, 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 oj! Väderförutsättningarna för ett lyckat fiske, det varierar väldigt mycket beroende på tid på året. På sommaren så ska det vara ruskväder med regntunga skyar, nästan så att det kyler av vattnet och mycket vind som syresätter vattnet. Då får jag den där lilla extra pigghetstillskottet. Syre i vattnet gör att fiskarna blir pigga och när det blåser så syresätts vattnet. Så det behövs särskilt mycket på sommaren. På våren så är det lite annorlunda beroende på vattentemperaturen. Precis när isen går så väntar man och vill ha de där soliga dagarna som värmer upp temperaturen i vikarna, kanske någon extra grad. Då kliver gäddorna in och så får de där lilla extra piggheten som behövs. Men det är tack vare temperaturen då. Senare under hösten så är gäddorna väldigt på gång på många ställen. Och det gör de för att de måste äta upp sig inför vintern. Egentligen äter de upp sig inför vintern under hela sommaren. För det är då vattnet som varmas och metaboliteten är som högst. Men på hösten så är de ibland som galna för de ska i sig där lilla sista för att få en smidig vinter. Då. Så då kan man söka om grunt också. Och vädret på hösten det ska vara gärna lite sydliga vindar. Och en vindhastighet kanske runt 5-7 sekundmeter. Och lite växlande molnighet. Då är chansen som störst för ett riktigt lyckat fiske. Oh, bra klipp, bra klipp. Woho! Den går! Woho! Shit, den går!
visst hon den. Han var uppe och gjorde en saltomoral på ytan innan han beslöt sig för att han ska vara nedanför. Nej, han är inte klar ännu den här. Han springer benen. Nej, han lossnar. Det här är helt galet där. Kan han fiska? Jag tappar. Va? Försiktig nu. Kommer här. Det är tafs. Gamle gosse, det kan man lita på när det gäller landning. Och vägen här tror du? Tycker han var tvåsiffrigt på den. Så då. Nu ska jag döma dammen gå tillbaka. Bara var en helt tokig redan. Så där är så hon har ju. Tack för den landningen. Idag så tillämpar de flesta gäddfiskare i Sverige catch and release. Det vill säga att man fångar fisken och släpper tillbaka den. Men ändå vill man ju med sig ett minne hem. Och det bästa sättet att göra det på, det är att man har med sig en kamera ut i båten. Men när man får de riktigt, riktigt stora gäddorna, då kan det vara så att det är lite för skakigt för att ta de där perfekta bilderna ut i båten. Då lägger man gäddan i en stor sån här karpsäck som det kallas för. Men det funkar lika bra för gäddorna. Så att de får chans att vila upp sig efter att man har fångat dem. Då är de pigga och glada och orkar med en fotosession. För att de inte ska skada sig sen så har man en tjock plastad matta som man lägger gäddorna på. Vilket gör att inre organ och allting klarar sig bra. Nu ska vi se. När hon legat och pia till sig säckarna precis då. För att greja en fotosession. Så ni ser så har hon sprattlat och haft så här och har klarat sig väldigt bra. Finns säckar för olika fiskarter. För gädda så är det bra om man har en riktigt, riktigt stor säck. Ifall man skulle råka få någon sån här. Det här är en fisk på strax över 15 kilo. Och som ni ser så har hon grejat sig alldeles utmärkt här i säcken. Nu är det dags för henne att få simma tillbaka. Och leka. Så att vi har chans att ta såna här fina fiskar även imorgon. Nu stödjer jag henne under buken här för att inte alla organ ska trilla ner. Och så att hon är pigg och kry. Ser ni pigg hon är? Ja, det är här man drömmer om. Så är stora fiskar jag simmar tillbaka. Hej då, syns igen. Nu är det alltså optimalt gäddväder. Sydvästlig vind. Molnigt, disigt plus alltså det är lagom styrka på vinden också. Det är precis optimalt. Oj. Nu fick jag en professional overrun här. Första gången jag läste om mjölkbaitfiske, det var en amerikansk tidning. Och jag förstod inte riktigt liksom, jag trodde det var någonting som hoppade uppe på ytan. Men sen förstod jag att det hade med tekniken som sådan att göra, att du kunde fiska betet relativt djupt. Och första gången jag testade det här, det är inte så många år sedan, det är 3 år sedan. Och fick ett fruktansvärt bra resultat direkt. Sen är det också en teknik som jag tycker är överlägsen och absolut det roligaste som du kan bedriva som en gäddfiskare.
Det är inte alltid det bäst, men jag vågar påstå att utav 10 fiskepass du gör på gädda så är 7 gånger jerkbait bättre. En, två, tre. En, två. En, vevstopp. En, två, tre. Paus. En, två. En. Det jobbar bättre precis som det ska. Orytmiskt ut av vattnet från höger till vänster. Vissa sidan fjädern. Där smackar det på er! Jag sa det, inom en kort stund kommer du klippa gädda. Och vad händer? Jag hinner inte snacka färdigt innan du bara smackar till i bitarna. Helt otroligt. Helt otroligt. Det är ett sån här att... Oh, han går! Ja, där satt han. Vad är det, dubbeldrillning på gång igen? Ja. Är det en finning det där också? Det är inte sant. Det här händer inte. Den är nog rätt fin den här biten också tror jag. Ja. Helt otroligt. Det är den här grabben, eller damen som det är, tog lina direkt så att det är nog ingen sån här snärta här heller. Den här är inte grön än, du kan säga. Det är 200 grams spö så, åh vilken kraft de har. De borde sätta upp skyltar så keep out of the water. Titta. Två stycken finingar. Hej. Ja. Jag trodde att det var ett munspel. Åh, oh, jäklar, det höll på att gå åt pipan alltså. Sen är det så här att vi har slutat helt med huggkrok. För du skadar fisken så mycket, va? Det är bättre att tappa en och annan gädda än att... Ja, vi vill ju försöka vara rädda om fisken så mycket som möjligt. Så att vi försöker handta gäddorna hela tiden. Var inte så... Det var rätt bra krokar den här. Det här är 7 kilo som det är. Ja. Och det är pigg den, det är bara att låta den gå direkt. Ska du söka efter stor gädda som vi gör så får man ju försöka tänka lite som man tror gäddan tänker. Men framförallt så är det så här att tidig vår, sen höst och även vinter när det är öppet vatten och kallare vattnet så kommer du i kontakt med de här större gäddorna grundare. Vi kan alltså nå den fisken. På sommaren så lever mycket av de här stora gäddorna långt ut pelagiskt och på stora djup. Och då är det väldigt svårt att dels hitta dem och sen då nå ut till dem så att säga. Då. Här kommer djupkanten 4,2 och 4,3. Vi är precis över djupkanten här. 4,6 från... 2,7 gick det ner till. Nu är det dubbelt så djupt där. Nu kommer nästa kant. Börjar klättra. Kuperad botten. Den går som en välsvarvad kvinna så här upp och ner. Oh, nu kommer nästa kant. Kolla på den här för sig. Den vanliga svenssonfiskaren på sommaren, han ror ju ut i sin vassvik när storgäddan har gått och lagt sig. Då kommer den vanliga svenska fiskaren ut och ska fiska för att det är fint väder. Men på det sättet får du aldrig någon stor gädda. Här blir kanon. Nu tar vi dem. Dags nu? Ja, nu är det dags. Oftast är det så att gamla gäddan finns inte överallt.
utan man får söka på vissa begränsade områden. Där man har hört andra som har fått stora gäddor kanske. Eller där man vet att det finns gott om betesfisk och långa gäddor kanske. Men normalt sett så är det tid och återtid för att finna gamleden. Har man bara ett vatten och man vet att gamleden simmar, så är det ändå man behöver investera i sen. Det är tiden. Lägger du också tiden så får du resultat i slut. Ta det utåt här. Vad man ska tänka på är att ju kallare är vattnet, desto långsammare ska man fiska. Och ju varmare är vattnet, desto snabbare ska man fiska. Så gäddan äter egentligen som mest på sommaren, fast det är då det svårast att komma åt dem också. För det varma vattnet tycker gäddan inte riktigt om, vilket gör att de följdaktligen går ner på djupet där det är svalare vatten. Kanske ner mot 10-15 meter till och med. Och under dagtid, det vill säga. På kvällarna så kan de komma upp på grynnor och på grundområden och jaga. Och sen så nu som när det är höst och vår ute, då kan man fiska dem grunt istället. På våren kommer de in för lek och på hösten så kommer de in för att de följer betesfisken in på grunt vatten. Och grunt vatten, det kan vara allt från 20 cm ner till ett par meter djup. Kör lite snedjörk. Vilket jävla hugg. Jävlar. Oj, förlåt. Det är lugnt, det är lugnt. Det som är kul med jerkbaitfiske, det är ju det att på sommaren framförallt, eller ofta, så ser du när fisken tar ditt bete. Du känner, du har en direkt kontakt som du aldrig kan få med långa spinnspön och nylonlina till exempel. Här har du själv styrt och lurat gäddan att hugga genom din egen teknik. Och du känner hugget, det går direkt in i ryggmärgen. Det är bara pang, säger det. Och sen just att du har det här visuella, alltså den tar oftast jerkbaitet underifrån och sen går den upp liksom bara på ytan så här, och det är helt underbart. Så att när jag börjar med det här, alltså jag finns det möjligheter så är det jag fiskar idag. Oj, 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 den här tog ordentligt, oj! Ja, nu kommer den. Sitter längst ut. En liten skymflik. Ja, jag vet, han sticker under båten. Aj! Ja, ner med spöt. Ja, det är lugnt. Jag har hyfsat flir så att han sticker. Men det kan vara snäcke på botten av den här båten. Va? Då är det... Nej, ja, men han sticker. Oj, jäklar vad han sticker. Han var inte så stark i början, men sticka! Nu kommer han. Är du inte en laska hård eller? Har du den? Ja. Den här är fin. Ja, det är tung den här ändå. Den här är fin. Det här var första krokningen. Det är därför man har vassa krokar. Titta på det här. Det här när folk säger att de har krokade den yttersta skinnfliken. Då är de krokade så här. Det här är nämligen yttersta skinnfliken. Längre ut än så här kommer du inte på en gädda. Men det viktiga är att försöka klara ögat. Man. Och så där lätt gick det att få loss wobbler. 6,6, 6,7, 7 kilo. Den där väger nog runt 7. Ja. Fin rygg på. Ja, den där är fin. Hålla ner, ja. Inga problem med den här damen, för att hon är pigg ska jag säga. Ta han i stjärten ändå. Jag föredrar att hålla dem så här då. Då känner man sagt var hur det börjar pumpa fram blod till elocken. Som nu. Man känner tydligt i fingrarna när det börjar pumpa fram blod och slår. Och då vet man att då är det bara att släppa dem. Då är de redo igen. Det är så härligt. Du vet, man har sån adrenalin, eller vad kallas det för? Det är... Nu tar vi ett par till. Ja, varsågod. Ja! Jag har en liten fläck där borta som jag tror på. Oj, jävlar i helvete. Börjar du komma upp i andra andningen nu eller?
Nu börjar en gammal man här sätta igång. Nu är det bara huka sig. Fått din rätta knycken. Är det så? Har du rätta knycken nu tror jag? Vilket jävla hugg. Är det femte växeln eller? Ja, där satt han. Det börjar bli en ful vana jag har nu att hålla på och ta fiskarna framför näsan på mig. Han har lagt in femte växeln helt klart. Ja, det känns hyfsat. Ah, det är ett litet... Men den var ättrig. Jag tror den väger i alla fall över 5. Oj, oj, oj. Ja, den var större än så. Jag tar den själv. Och så tar man gelgreppet. Oj, oj, oj. Ja. 7-8 kilo. Den här klippte på bra. Det var inget slackhugg det här. Utan den här tog i jörket. Riktigt fin. Du ser alltså, de är bra fulla med rom nu. Väldigt vackra fiskar. Jag tycker gäddorna här nere i södra ostkusten har en betydligt mer gulare form. Alltså det är betydligt vackrare fiskar. Helt klart. Vad tror du? Vad kan den väga? 8 kilo? Ja. Ja, jag tror det. Runt 8 kilo. Klassisk 8 kilo ska man säga. Vi väger inte den här, vi låter den gå tillbaka. Ja, den här var pigg alltså. Nu tar vi ett par till. När man ska välja färg på betet så finns det väldigt många olika sätt att tänka. Personligen så tycker jag att är det väldigt, väldigt klart i vattnet så vill jag ha väldigt dova färger, mörka färger, lite mörkt orange. För det syns väldigt bra mot himlen, siluetten så att säga då. Är det grumligt i vattnet så väljer jag gärna klara färger, orange, väldigt illgult. Det ska verkligen synas där i grumlet. Så jag tycker att dova färger när det är väldigt klart och skrika färger när det är väldigt grumligt. Men ingen regel utan undantag givetvis. Ja, nu ska vi ta. Det finns väldigt, väldigt mycket bra beten idag som är väldigt lättdrivna så att säga. Då. De är förlåtande, de kräver ingen exakt precision när du jörkar. Och du kommer att tycka det här är så himla kul så att du kommer stå vid bryggan och träna dig så att det sitter väldigt snabbt. Åh, vilket hugg! Där satt han! Oj, det är en 10. Ja då, för fan. Den här är fin. Den här är ruskigt fin. Jag säger bara det. Vilka jävla krafter. Oh, har du sett något fetare? Ja, något fetare. Va? Ta den på andra sidan, på framsidan där. Åh! Ah! Hohoho! Wohohoho! Woo! Ja! Vilken fyrre! Där, kolla ryggen, vilket jäkla as alltså! Det här är inte dåligt. Ah! Kolla fisken. Oj, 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 oj. Varje gång jag känner att en storgädda tagit mitt bete så får jag en obeskrivlig känsla. Det är rätt många tankar som hinner fara genom mitt huvud. Hur stor är den? Sitt i krokarna.
kommer den att lossna. Oftast går det bra, men ibland så går gäddan segrande ur striden. Det här fallet fick ett lyckligt slut och en vacker gäddmadam fick syna insidan av båten. 13 000! 080! Oj, oj, oj! Nu tar du fram min kamera. Den här måste jag ha en bild på. Riktigt jävla fett då! Hur bra? Va? Woo! Oj, oj, oj! Nu åker ni! Oj, oj, oj! Fisketrycket efter gädda har ökat markant under åren. Och idag är det väldigt, väldigt mycket duktiga fiskare i farten. Och då är det väldigt viktigt att ta hand om fisken på rätt sätt. Och bedriva catch and release. För annars kommer fisket ta slut. Och framförallt de större exemplaren som ska kunna leka och fortplanta sig. Det här är alltså... Fy fan vad glad jag är! Vet, nu börjar old man här bak rycka dem. Får man fan skruva upp tempot lite om man ska hänga med. De riktiga svårigheterna med mjölkbetfiske finns egentligen inte. Utan det är mest att det sitter i huvudet på folk. Man tror att det är komplicerat att exempelvis för nybörjare att investera i en multirulle för att man aldrig kastat med det. Och så vidare och så vidare. Men det är egentligen väldigt lätt att komma igång. Har man bara lärt sig kasta med en multirulle och investerat i ett kort hårt spö på runt 6 fot eller 180 cm. Så då är man stort sett hemma. En timme i båten, så då vet man vad man gör. Bara man gör på rätt sätt. Rätt sätt är att man ska låta spöet göra jobben i alla lägen, inte rullen. Tänker man bara på det och har det i huvudet, då kommer det också gå bra. Alltså jobba med spöet kring veven istället för tvärtom. Då har man alltid sträckt lina och man känner alltid vad betet gör. Gör man tvärtom, att man slår med spöet och vevar in löslina sen, då känner man inte vad betet gör och man missar huggen också. Så tänk inte för mycket, utan ge ut med kort spö, stum lina, multirulle och så jobbar ni med spöet. Och gärna med färgglada beten så att ni verkligen ser att beten uppför sig som de ska. Sen är ni hemma. Där! Jajamensan! Härligt! Oh. Oj, oj. Ska du hålla undan dina sylar nu? Ja. Den här går. Där satt han! Ja, det var jävligt lyckat det där. Nu är det jobbigt. Oj, oj, oj. Ja, gör något så att den här tar lina. Han drar! Han sticker! Släpp bättre. Ja, jag gör det. Helvete. Det här är fight. Det här kallar jag fight på hög nivå. Ja, nu pressar jag. Ja. Vänta, vi gör så här. Ja. Det här kallar baliken i bänden. Det är ingen dålig. Nej, den här är inte dålig heller. Hörde. Kolla den här. Va? Jävlar vad du kör! Den här var vacker, hörru. En gammal gädda? Ja, den här måste vi väga. Får jag ända. Den här bara släppa, tror du, eller? Vi väger de där två. Ja, det var ett sånt här klassiskt dubbelhugg. Oj, oj, oj. Det här är alltså jerkbaitfisken är det som bäst. Ja. Det är helt makalöst, alltså. Juhu! Dubbelhugget. Ja, dubbelhugget. Ja, det är fint. Ska vi måste. Ja, vi väger dem nu. Det mest intressanta och givande med mjölkbetfisket, det är det att det är du som fångar fisken i alla lägen. Gör du på rätt sätt, då är det du som fångar fisken. Gör du på fel sätt så får du ingen fisk.
Det är så att med vanliga wobblers så kan du bara spinna hem dem. Och visst får du fisk då också. Men du får aldrig lika mycket som ett jerkbait. Och när du väl får drömgäddan så är det du som har fått drömgäddan. Det är ingen tillverkare någonstans i Kina som har sett att du har slängt iväg någon massproducerad produkt. Utan det här är ett bete utan gång oftast. Och det är du som har dirigerat det. Från höger till vänster, upp ner genom vattenlagren. Alltså är det du som fångar fisken. Och det kan ingen ta ifrån det. Därför är det så superkul. Aj, aj, vilket dubbelhugg. 10 780 och 9 320. Och båda samtidigt vid båten. Det blev lite struligt där ett tag. Helt otroligt. Aj, det är kul alltså. Fördelarna med jerkbait, det är ju det att du kommer åt på ställen där du normalt aldrig har liksom princip kunnat fiskat med vanligt spinnfiske. Du glider in till exempel i en lekvik och du har väldigt, väldigt, väldigt mycket växter och gräs som går. Det kan vara 3 meter djupt, men du har växter bara en halv meter upp innan ytan så att säga. Ja. Och slänger du ut en vanlig wobble där och vevar så får du skit på direkt. Här kan du sätta på ett väldigt ytgående jerkbait som går precis under ytan. Och du kan ta de här stora madamerna som lurar där nere ibland växtligheten. För de går upp och tar det här betet och suger in det som en liten mumsbit. Så där har du en stor fördel med jerkbaitfisket. Nackdelarna, det är väl lite grann i det här korta spötet. De är rätt styva och man får drilla fisken på ett lite annorlunda sätt. Annars är det lätt att man skakar av dem. Så att säga. Du har stumlina som inte töjer sig en millimeter och du har påkiga som är ungefär en tors på 40-20. Och då är det svårt att behålla krokreppet ibland. Då. Men tänk på att jobba med rullens livbroms istället för att jobba med spöt som kanske är brukligt där om man fiskar med 9-10 fotare. Kolla, kolla, kolla! Mm. Kolla hur han drar! Det är bara vrin! Det är bara åker ut alltså lina. Åh jävlar. Du kan i princip fiska så djupt som du vill fiska. Det finns alltså begränsningar. Du är inte nere på 10 meter. Men du har ju idag sjunkande jerkbait som du kan låta vandra ner alltså innan du börjar jerka väldigt, väldigt djupt. Så att jag ser inga nackdelar. Ohoho! Jeho! Du vet, det här är livet alltså. Det finns inget bättre. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Och du vet, den här är jävla... Oj, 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 oj. 11 040 gram. 114 lång. Nu. Ja, det är härligt. Det här är så underbart. Alltså, det är så kul. Vi låg där uppe någonstans när vi fick min på 12. Vi är nere på den jävla markören här som helst. Vi testar här. Här blir bra. Då har vi markören där nere. Då ligger vi drygt en kastlängd ifrån. Jag har inte tagit någon där borta än, så jag tänkte att jag lägger... Där satt den jag! Vad var det jag sa? Jag hade inte tagit någon där borta på ett tag. Det var dags, kände jag. Den är en tia till. Oh! Nej, det är inte sant. Du sparade den här, du är, eller? Ja. Ja, jag kommer. Oj! Såg du? Ja, men tuff så här. Såg du gädda jag hade efter? Jag tror det är 7-8 kilo där. Ja. Nya var fan lång. Det är en meddelare där. Oj!
Han var pigg alltså. Nu tar vi ett par till. Vilket jävla hugg. Så säger han alltid. Tar. Åh, där. Är det fining eller? Nej. En gul säck. Jag vet inte, men han tog. Åh, den här känns hyfsad. Oroa, det är en tia det med. Det är ännu större. Ankalina. Helvete. Helvete. Det här. Han har svalt hela på hjärtat. Kolla krokodilskallen. Ja. Ta han. Den här är fan stor. Håll i spets så tar jag. Åh! Jag är helt slut. Nej, det är en liten rackare. Om den där är liten, det är, då föds de stora ska jag säga. Jag var skadad. Vad väger den där då? 14,8 eller? Jag vet inte. Det är helt jävla makalöst fiske. Jag gjorde två snabba jörk och sen stannade jag upp i 3-4 sekunder. Så sög han i bara. Och det, han sög verkligen i, för grejerna bara försvann. Så gjorde jag mothugg. Och då kände jag att den kändes inte så stor i början. Men sen när den kom mot båten så kände jag, det var det där tyngden runt båten. Det var som tåget som kom och hämtade upp passagerarna. Nej, verkligen vet du. Verkligen fin gädda. Den är ruskigt fin alltså. Kanonfin. Nu håller jag den så här så att han hämtar, så hon hämtar sig ordentligt. Du vet, det är som är mitt lilla barn där. Ja, förstår du vilken fin fisk alltså. Nu har den hämtat sig. Oj, oj, oj. Nu släpper den. Nu sticker den. Ja. Det gäller att vara med i varje kast man gör, för man vet aldrig när storgäddan ska kliva på. Om jag inte hade varit med i det här kastet, hade jag missat en riktig drömgädda. Där! Smackar jag på. Oj, nu är den uppe och slår där ute. Där är lite... Nej. Jag tar det lugnt nu då, hjälper dig med. Ja, den där är fin. Den 10. Juhu! Vilken jävla fiske! Va? Du vet, det här är ett as. Du, tar i... Ja, ankarlinan. Det där är någonting i hästväg. Den där är fin alltså. Ett riktigt, riktigt madam. Går det på... Busterjörken naturligtvis. Man kan inte äta buster och inte fiska en busterjörk. Oj, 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 vad han går. Jag såg hela sidan, vet du. Den var riktigt stor. Det där kan bli din näst största här. Du vet, den är grymt stor. Ser du virven efter? Ja, men ankan är där borta, så det är ingen fara. Är du beredd? Ja, jag är beredd. Känslan när man får en sån här stor fisk är helt otrolig. Man börjar darra i knäna och skaka i armarna. Man är rädd, men samtidigt så är man... Så glad så att det inte är sant. Och man sitter och funderar på, knöt den här knuten ordentligt? Är krokarna vassa? Hur sitter en krokare egentligen?
miljoner tankar far genom huvudet när man ser fisken första gången. Han är stark den här. Låt han gå. Här är sån här fisk. Nu har man ångest som fiskar. Man vill inte tappa den. Och det är liksom, men det är skönt ut ljuvligt. Man vet inte vad man ska göra. Det är bara jobbigt just nu, ska jag säga. Man vill så gärna ha upp den i båten och börja skrika av glädje. Men samtidigt vet man att det hänger på en skörtråd. I det här fallet en 50-puntslina i och för sig då. Men krokarna kan ju lätt rätta sig och tappa sitt fäste. Oh! Du vet, det här är, den är grymt stor alltså. Är allting 100%? Kommer jag landa den här? Hur kommer jag känna mig efteråt ifall jag tappar den? Vad väger fisken? Sådana saker far snabbt genom huvudet. Samtidigt försöker man hålla koncentrationen på topp. Att inte ge den här slacklinan och hela tiden vara beredd att parera. Se till att hon inte går genom ankarlinan. Och allting försöker man ha koll på samtidigt. Och då blir det vaiko-kaiko i huvudet på en till slut. Men å andra sidan, när de väl landar i båten, då är det lycka fullkomligt. Helt otroligt! Helt otroligt! Va? Oj, oj, oj! Yes, yes, yes! Den här väger... Den väger över 13. Oj, oj, oj. Ja, jag får 15 från igår. Och så klipper jag till med oss. Det är inte möjligt. Det är bara tjuter i öronen och fingrarna skakar. Alltså. Det är inte möjligt. Vilket hugg, vilket fight. Det här är allting. Bara upp ytan direkt, slog med stjärten, börja dyka, gå och stöta tungt. Vet du att du har fått den till över 15? Ja, det är helt otroligt. Jag undrar om det är någon människa sist på 90-talet som har lyckats tagit 2 över 15 på en helg. Ja. Nej, det är inte ens 12 timmar emellan. Och det är också på jerkbait liksom. På samma bete, det är helt otroligt. Det är det här jerkbaitfiske handlar om. Oj. Det här är ren, ren kärlek. Det är här som livet går ut på. Just där. Det är helt underbart. Det här är helt underbart. Det blir inte bättre än så här. Jo, det blir bättre. Det är när man får sena simma tillbaka. Och då är det... Det finns ingenting bättre. Det är det man är ute för. Nu släpper jag. Nu känner jag att den är... Grattis Gustav. Ja, jävlar. Det här är alltså det är livet. Nu kan vi åka hem och jobba igen. Nu kan vi slappna av resten av året. Juhu! 22 gäddor över 10 kilo, 2 över 15 och allt detta på bara 3 dagars fiske. Lägg där till 100 gäddor i mindre kaliber. Det måste vara något slags mirakel. Helt otroligt. Frågan är, kommer vi någonsin få uppleva något liknande igen? Vilken firra! Där, jag kollar ryggen, vilket jäkla as alltså. Nu tar jag fram min kamera, den här måste jag ha en bild på. Vilket jävla fett då! Oj, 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 oj! Åh, vad går! Oj, oj, oj. Ja, ja, precis. Oj, oj, oj. Här har vi en. Någonstans mellan 9 och 10 kilo. Kolla vad han drar. Det är bara brint. Det är bara åker ut, alltså lina. Du vet, det här är livet, alltså. Det finns inget bättre. Har du sett något fetare? Ja, det den pressen. Woho! Ja, vilka fiskar! Woho! Oh!
Du, tar ja, ankarlinan. Det där är någonting i hästväg. Helt otroligt! Helt otroligt! 13 080. Oj, oj, oj. Det börjar verka lite armarna nu. Gör något. Så att det här han drar! Han sticker! Oj, oj, oj. Det här är alltså jerkbaitfisken när det är som bäst. Det är helt makalöst alltså. Buster, tack så hemskt mycket. Tack själv för alla landningar. Jajamän. Syns nästa gång. Ja, det gör vi. Och just när vi trodde det var färdigt klev den här fluren på. Hon visade sig väga hela 14 680 gram och satte punkt för ett helt otroligt gäddfiske. Det där är en megafisk. Thank you.